vad? Jag har så tråkigt och du bara läser. Det är en intressant bok. Har du läst den? Emma. Handlar om en tjej som heter Emma, va? Exakt. Det låter skittråkigt, Jemmy. Det är en superbra bok faktiskt. Äntligen! Nu kommer Amira. Hej, killar! Kan vi göra något kul nu? Jemmy bara läser. Ja, visst. Du kan hjälpa mig att plugga. Plugga? Nej, inte du också. Jag har så tråkigt och jag hatar att läsa. Åh, stackars Harry. Men jag var på min lektion idag. Det är därför jag är sen. Nej, jag är sen till min första lektion. Ursäkta. Ja? Vet du vart rum E235 ligger? Mahmouds klassrum. Mahmouds klassrum? Ja. Nej. Tack i alla fall. Hej. Hon märkte mig inte. Oh! Hej. Du ser arg ut. Har jag gjort något? Känner jag dig? Åh, förlåt. Nej, du känner inte mig. Och jag är inte arg på dig. Jag letar efter Mahmouds klassrum. Jag har frågat jättemånga och det är ingen som vet. Mahmouds klassrum, sa du? Ja, det sa jag. Följ bara doften. Följ doften? Ja! Hittar du till din lektion? Ja, jag har ett väldigt bra luktsinne. Jag har ett prov om några dagar. Jag behöver hjälp att plugga till det. Men det här... Men det här vadå, Ari? Men det här är en bok om mat. Såklart. Och det där är en kokbok. Sa jag inte att jag går en matlagningskurs? Nej. Men alltså, det här är en bok jag tycker om. Och jag måste testa mina recept på er. Roligt, va? Skitkul! Sånt gillar jag. Nu håller jag faktiskt med Harry. En kaka till läsningen. Du behöver den där kursen. Oh, nej, nej, nej. Jag är ju proppmätt. Jag åt just lunch. Kom igen, killar. Så äckligt kan det väl inte vara? Titta! Jättegott! Okej. Det var inte så gott. Jag behöver verkligen kursen. Jag kan hjälpa dig att plugga. Tack, Harry.